Men nu är det hög tid för mig att presentera min kollega till lika utredare på Riksantikvarieämbetet, Erika Hedhammar. Och du, Erika, du ska tala om risker för brand och vattenskador i museimagasin. Vad trevligt. Tack så mycket. Maria, är du? Hjälper du? Du har nog koll på den. Och den kan jag där fram och bak. Tack. Så där. Erika Hedhammar heter jag. Ganska många av er har jag träffat tidigare. Och jag jobbar framförallt med risker och då mest de som vi brukar kalla för lite snabba risker, brand, stöld och vatten. Och det är egentligen brand och vatten jag kommer att prata om idag. Vi tänker så här. Det brinner i ett museum. Här, räddningstjänsten kommer. Och de släcker branden. Det är här vi kommer in. Vem? Då kommer de fråga, vem är kontaktperson här? Vem ska vi höra av oss till? Då kommer den här tjejen fram, hon är kontaktperson. Hon har redan en väst där det står kontaktperson på. Och de stämmer av med henne, till exempel, var stänger man av elen eller var gör man det eller det. Under tiden så har också en hel del andra personer formerat sig. Det kommer fram personer som har hand om till exempel hur man ska börja evakuera föremål om det skulle behövas. Och hur man ska börja ta hand om de här föremålen. Det här är de två. De samråder här. Den ena har hand om evakuering av föremål och den andra om hur man tar hand om de föremål som man evakuerar. Och bredvid dem så har den lilla evakueringsgruppen formerat sig. De har också västar som det står evakueringsgrupp på. Och de har tagit på sig kläder så att de kan gå in och hjälpa till. På det här museet så finns det en sån här plan där det står precis vem som ska göra vad, vilken funktion som gör vad. Och man har dessutom, som vi har pratat ganska mycket om, som kanske är det som brukar vara fokus på, man har såna här planer. Det här är en av de tavlor som man tycker är viktigast på det här museet. Och till den så finns det ett kort. Det här kortet innehåller ganska noggrann information om att det är två personer som ska bära ut den som man kommer behöva. Det finns ritningar på baksidan, precis var det finns. Det kan man ge antingen till den här evakueringsgruppen eller till räddningstjänsten, beroende på vem som har möjlighet och kan gå in i huset. Och som ni ser så är det här, i det här sammanhanget så var det den här lilla evakueringsgruppen som fick lyfta ut den. Ser det ut så här på museerna? Jag tror att det börjar finnas. Det som är så roligt är att det börjar finnas såna här planer, vilket jag tycker är jättekul. Det här är från en kurs i England där vi övade det här. Och det här är ju, vad ska jag säga, ideala drömscenariet egentligen, att det verkligen ser ut så här. Vi kommer att ordna det, eller Brandskyddsföreningen kommer att ordna en sån här kurs i Sverige under sen vår nästa år. Men jag tänker att det finns så mycket tankar kring det här och jag skulle ändå vilja förklara hur det skulle kunna se ut egentligen om man har det här på plats. Efter det så är det vatten, vatten, vatten. Den här räddningstjänsten, det var en räddningstjänst de fick öva med tillsammans med oss. De hade hällt på väldigt mycket vatten så att allting var väldigt blött. Och det är kanske inte helt orimligt att det kommer att se ut så här också om det är en riktig incident. Så att vi fick ju ta ut allting och torka. Det här tycker jag var en jättefin. De har gjort en vindtunnel för att torka böcker som jag tyckte var jättefint av bord och pressändningar och fläktar. Och sen så tog det ju väldigt mycket plats att ta upp de här sakerna och torka. Och den förståelsen var ju viktig för oss, tycker jag, att inse att det här tar jättemycket plats och det behöver bra planering för att kunna torka. Tänkte gå in lite på, det är lätt tycker jag att man bara funderar över det här med vad är det man ska evakuera först. Och att många museer som jag har träffat kanske har fastnat lite i det, att det är liksom, det är det man börjar prata om. Jag tycker att det är viktigt att man först börjar med att göra en riskanalys. Vad är det egentligen som kan hända? Och vad är det vi skulle kunna förlora om det händer? Och utifrån det också sen börja med en katastrofplan. Och då tänker jag att den här katastrofplanen kanske inte bara ska handla om vad det är vi ska rädda först. Utan den också har en kontaktlista. Vilka är det som, hur får man tag på personal från museet mitt i natten eller på julafton eller
vad det kan vara. Det finns en organisation, vi fick ju se ett schema som man använder här då. Vem gör vad egentligen? Och det får ju inte vara så att det är beroende av personer, för att det kan ju vara någon som är bortrest eller någon som är sjuk eller så, utan att det finns funktioner som kan träda in i det här. Och sen förstås det här med restvärdesplaner som inte alltid är jättelätt, men som jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att ha när det här händer, så att man inte börjar plocka ut fel saker. Och framförallt att man kan kommunicera med de som har möjlighet att plocka ut saker, vad man vill ha hjälp med att rädda. Och sen då, som det här var ett exempel på, öva, utvärdera och kanske till och med gå tillbaka och göra om och förbättra den här planen man har. Jag brukar utgå från de här 10 nedbrytningsfaktorer. Det är någonting som man i Kanada tog fram för ganska många år sedan. Och när det gäller dem, nu tittar vi på brand och vatten, men väldigt mycket av de andra som ni ser runt omkring här, stöld, att man får oordning på saker eller mögel eller skadedjur, det är saker som också kommer till följd av en brand eller en vattenskada. Så att de här tycker jag man ska ha i sitt minne. Och också när man gör en riskanalys och tittar på vad är det faktiskt som kan hända. Det är ju alla de här 10 sakerna som man brukar kunna dela in det i. De i Kanada har också gjort eller tittat så här, att man tittar på lager runt ett föremål. Det kan ju faktiskt vara ända in på lilla monternivån, alldeles nära föremålet som någonting kan hända. Det kanske är en liten belysning eller någonting i en monter som börjar brinna. Eller ett utspilt vattengrav då, som är så här. I rummet kan det ju vara fråga om brister i, eller vad heter, brustet vattenrör. Eller på ett stort plan runt omkring så kan det handla om en havsnivåhöjning. Och den kanske vi inte kan påverka så mycket, men ha en plan för att hantera. Och med det då skulle jag vilja slå ett slag för den här boken som kom ut under, nu ska vi se, början av det här året, va? Som heter A Guide to Risk Management of Culture Heritage. Det är ett samarbete mellan ICROM, Canadian Conservation Institute, och RCE, som jag faktiskt inte vet vad det står för förkortningen, men det är typ holländska riksantikvarieämbetet. Den finns att ladda ner på nätet. Vi har lagt upp länkar till den på Kulturvårdsforum. Och den innehåller en jättefin och pedagogisk plan för hur man kan göra en riskanalys för sitt museum. Jag fick många så här ha-upplevelser av att titta på den. Och vad jag tyckte var fint också är att den stämmer an eller använder sig av den ISO-standard som finns för riskanalyser. Så att det blir lättare att kommunicera med andra sektorer om man är inne och pratar samma språk som de pratar. Tänkte nästa fråga som jag tycker kanske känns väldigt viktigt för mig och som jag hoppas att det blir viktigt för er också. Det är, hur samarbetar vi med räddningstjänsten? Och det första tänker jag, det är det här. Att vi tar det på allvar som de säger. Det här är en nödutgång. Inte på ett museum. Ingela var med på lunchen. Där står det 5 stolar. Och så är det nödutgång. Och jag tänker så här att vi tar de här. Deras första prioritet, eller 3 prioriteter, det är att rädda liv. Men det är också att skydda egendom. Museiföremål läser jag in. Och miljö. Och då tänker jag så här, tar vi det på allvar som de i första hand tar då, det rädda liv, som det här, att faktiskt vara noga med det, då har ju vi både tjänat någonting för museet, men jag tror också att vi har vunnit förtroende hos dem. Så det skulle jag vilja ta som första. Det andra, nu ska vi se, där har man sett bilder, är ju att det finns ju en rad olika installationer. Jag vet, vi har pratat om det en del, om sprinkler och så vidare. Det här är fasadsprinkler på ett hus i Norge, tror jag. Och det kan man absolut göra och så, men det är kanske mer viktigt när man tittar runt hörnet och det ser ut så här. Det gör det inte på några museer, eller hur? Där det är en väldigt massa skräp, så är det också någonting som är ganska lätt eller billigt för oss att hålla undan skräp och hålla undan saker. För det är ju jättelätt att det blir en sån här sak av det, att man tänder på det. Och det gynnar ju också andra saker i vår värld, till exempel skadedjur eller mögel eller vad det kan handla om. En annan sak som museerna, tänker jag, kan vara när det gäller räddningstjänsten. Det var roligt, jag pratade med någon från Karlstad museum igår. Visst är det Karlstad museum? Det kanske för räddningstjänsten är lätt att veta att det här är ett museum. Men
om det är ett museimagasin, det kan ju till exempel se ut så här. Och det vet ju inte de, att det är ett museimagasin. Och det kanske ser ut så här där inne. Hur ska de veta att det är ett museimagasin? Vi har inga register över var det finns museimagasin. Vi kan inte hjälpa dem med den informationen. Så jag tänker att prata med er räddningstjänst innan och berätta att det här är ett museimagasin där vi har speciella föremål. Då blir det mycket, mycket lättare för dem att förbereda sig och veta vad de ska göra. Jag tänker en till sak. Vad kan finnas i ett museimagasin? Här, spritsamlingar. Det är de väldigt intresserade av att veta innan de går in i ett sånt här magasin. Såna här saker. Om allt det vattnet som de hällde på i den här övningen. Jag kan säga att det var ganska mycket glaskross där. Vet de om att det ser ut så här, att det står väldigt mycket porslin eller glas, då kan ju de också kanske, om man har tur, tänka sig att fundera över det innan så att de inte förstör det. Och en tredje sak, det här är tapeter. Tapeter kan ju faktiskt innehålla arsenik eller sådana saker. Det är också saker som de vill veta innan så att de kan gå in på ett säkert sätt, både för dem och för omgivningen. Och det vet vi också med giftpilar, eller det kan finnas arsenik eller allt möjligt sånt. Jag tänkte prata lite grann om vattenskador också. Det är någonting som vi märker mer och mer. Jag tror att det är vanligare egentligen med vattenskador eller brandskador idag. Och tack och lov så är väl det också någonting som kanske åtminstone går, det är liksom inte oåterkalleligt, men det är klart att det kostar mycket och det är mycket arbetsinsatser för att hantera det. Det här är 50 år sedan, hur det såg ut i Florens, där man bar ut tavlor och statyer och allt möjligt. Och så här såg det ut i deras nationalbibliotek. Och som ni ser så är det inte fråga om rent vatten som kommer in där. Och översvämningar är någonting som vi har hanterat hela tiden. Det är här ifrån Falun och utanför Falun där man har markerat hur vattennivåerna har förändrats genom tiderna. Så att ofta är det så att man vet ganska väl var det kan komma en översvämning. Och man har ju också hanterat det genom att bygga hus på ett bra sätt. I det här fallet då ett härbre som är lite högre för att inte få in fukten underifrån. Just det där är markering från 1916. Det finns en jättefin liten film om Carl Larsson som ror fram till sitt hus med sin lilla eka ifrån den översvämningen. Var kommer vattnet ifrån då? Ja, det är ju havsnivåhöjningar. De kommer vi liksom inte att klara oss utan det kommer bli så. Vattendrag och sjöar, skyfall. Skyfall kan vi inte riktigt beräkna vad det finns, men vi kan hantera dem på så sätt så att våra vattenledningar och så kan klara av det så att vi får så lite skador som möjligt. Men sen är det också de här frågorna med dålig dränering, dagvattenhantering, ledningar i huset vi är och släckvatten efter en brand. Och det är ju kanske det vi kan försöka hantera lite. Det finns ganska mycket idag information kring vatten och översvämningar. Kommunen brukar ha information om vad man kan tänka sig att det blir vatten. Det görs översvämningskarteringar som Myndigheten för samhällsskydd och beredskap tar fram. Länet gör klimatanalyser där man tittar på hur mycket mer vatten eller vad man tänker att det kan komma. Gå in och titta på dem och fundera över om ert museum ligger i en riskzon för det eller vad ni har att hantera i framtiden. På vissa ställen har vi torka istället. Och SMHI har både prognoser och också vädervarningar. Är det så att det är på väg med skyfall eller höga flöden så kanske man ska fundera lite på hur det ser ut runt omkring huset. Och ha en plan och beredskap. Jag tänker att förebygga vattenskador, då handlar det ju väldigt mycket att kolla på. Att ett vårdat och underhållt hus, det klarar ju det mycket, mycket bättre. Taket, är det helt? Hängrännor, funkar de? Dräneringen, var samlas vatten? Ofta brukar man ju veta ganska mycket var det samlas vatten. Och kanske det är dags att göra någonting åt det innan det där skyfallet kommer. Och vi pratar också om förebyggande, att upptäcka tidigt.
det här med att man kontrollerar så att man upptäcker om det har blivit en vattenskada tidigt. Man går runt och tittar helt enkelt där man är. Klimatmätningar, då borde man ju kunna se om det är väldigt fuktigt och kanske det är någonting som det har kommit in vatten där det inte ska. Fuktlarm, det finns ju faktiskt på vissa ställen och kan ju vara bra att upptäcka det så tidigt som möjligt så att skadorna blir så små som möjligt. Och sen tänker jag det här med inga föremål på golvet. Det är ju jättelätt att ställa ifrån sig på golvet, men när man har vatten där så då har man, då är det inte så himla mycket att göra. Och det tyckte jag, det finns en jättefin liten film på YouTube från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap där man pratar om hur man ska skydda sitt hus mot översvämning. Och där tar de ju faktiskt upp det då. I det fallet fick Mona Lisa symbolisera att inga värdefulla föremål på golvet. De lyfter upp den väldigt fint på en liten stol och så att den inte ska vara alldeles bredvid avloppet i det här fallet då. Jag tänkte ta lite, och sen att man har en plan, att det finns utrustning för att ta hand om det här. Det här är Historiska museets akutlåda och det finns lite olika, här har man också handdukar för att kunna suga upp fukt. I det här fallet var det en tvätt egentligen. Men det kan ju vara bra att ha beredskap för att kunna ta hand om väldigt mycket fukt samtidigt. Jag skulle också vilja berätta lite grann om de som vi samarbetar med. Brandskyddsföreningen har någonting som heter Brandskyddsföreningens restvärderäddning. Och det är personer som där man har märkt att ta hand om skador tidigt ger försäkringsbolagen fördelar. Och så fort de tror att det finns en försäkring så kan de komma ut. Nu har de bytt dräkter, i det här fallet har de gröna hjälmar men de har blåa hjälmar idag. Och jag tycker att har man en ganska stor skada så ska man fråga efter en restvärdesledare. För de har ofta bra kontakter med saneringsfirmor, med vad man kan få tag på, olika utrustning och så vidare. Och de, vi har till viss del ett samarbete med dem, vilket gör att de är lite medvetna om det här med kulturarv och museer och att det är viktiga saker. Och jag tror att de i många fall kan hjälpa er. Det finns regionala ombud och jag brukar i samband med att vi har olika saker se till att bjuda in dem. Men jag tänker att det är samma sak, museet, bjud gärna in dem så att ni kan träffas innan det händer någonting. Då finns det mycket större möjlighet att det funkar bra när det väl händer. Och de har också möjlighet att få hjälp av räddningstjänsten. Och det handlar väldigt mycket om att börja vädra ut rökgas, att få torrt och så vidare. Och det har man bara liksom någon form av försäkring så är man ansluten till det här. Jag tänkte bara väldigt snabbt, Riksantikvarieämbetet driver en samverkansgrupp som heter Brandskydd, RVR och Kulturarv, och det är på nationell basis. Och det här är vi, och vi består av de här olika institutionerna, så det är väldigt 20-tal organisationer där vi tror att det är bra att samverka kring de här frågorna. Och vad jag skulle säga med det också är väl att jag tror att det också är jätteviktigt att göra det regionalt och lokalt, bygga upp kontakter med de som kommer hantera det här. Och är det så att ni behöver hjälp med det eller kontakter så hör jättegärna av er. Så kanske vi åtminstone kan bolla lite vad det skulle kunna innebära. Här, den hoppas jag att alla sett, Riksantikvarieämbetets handbok som Lisa har skrivit. Där det finns en hel del information och checklista man kan börja titta i också. Den finns att ladda ner gratis och den finns nu också möjlighet att skriva ut som sån print on demand, man beställer den. Men det går alldeles utmärkt att skriva gratis i en vanlig skrivare. Vi har försökt att samla all vår information vi har om bränder och restvärderäddning. Det kommer ju upp alla möjliga rapporter och så på den här sidan på Kulturvårdsforum som heter Brand och RVR. Och där kan man gå in och leta bland olika rapporter eller olika hur andra har gjort. Man kan också ställa frågor om det är någonting man skulle vilja hjälp med. Det är ganska många medlemmar där nu och jag tror att flera av dem skulle gärna hjälpa till om det är något ni har bekymmer med. Det var faktiskt min sista bild. Jag har någon minut kanske till godo där, tack.
Precis, stå kvar. Ja, stå kvar du bara. Det är roligt jobb det här ändå, Erika. Är det inte det? Ja, jo, nej, men det är det. Ja. Absolut. Ja. Har ni några spännande kurser på gång? Ja, vi har ju det som jag pratade om. I juni ser det ut som. Mm. Vi ska iväg nu och reka för det. Så kommer vi att försöka ha en sån här övningskurs där man kommer öva de här frågorna och ta hand om. Och ja, vi ska, som sagt, i december ska vi ut och reka på en räddningstjänst och se om vi kan vara där. Därför att vi behöver ha ett hus där det kan brinna i. Vi vill inte använda ett museum till det. Nej, just det. Mm. Ja, för ni har modell från Storbritannien, eller hur? Där de jobbar aktivt med det här. Mm. Och det är där bilderna kommer ifrån också. Ja, just det. Ja, det är strålande. Det är mycket sådana här, alltså inga föremål på golvet. Ska vi behöva upprepa det idag? Alltså, det är ju intressant. Ändå händer det. Jag tycker det brukar vara så att det är alltid den dagen det blir översvämning som det råkar vara ett föremål på golvet. Jag förstår inte riktigt det. Men visst. Mm. Ja. Har ni några frågor till Erika här? Ja, här borta har vi en fråga. Det är för övrigt inte, jag var redaktör för den där. Jag tror du har skrivit texten, men du fick den, input från... Men idéerna... Ja. Nej, det förstår jag. Men det är ingen är väl helt uppfinnare av något nytt. Då ska vi se. Om handboken som du, om speciella föremål som ska räddas först, de behöver förvaras i en speciell magasin eller placeras någonstans, eller? Det är helt upp till er, för det första om det är möjligt. Och för det första tänker jag att man bör ha en kontakt med sin räddningstjänst om det, vad som är enklast för dem. Det är inte säkert att man behöver ha dem på särskild plats. Det kan ju vara så att den platsen brinner. Men det som är viktigt är att det finns information om var de här finns. Så att det är lätt att hitta dem om det händer någonting. Man kan liksom inte börja slå i katalogverket eller börja leta efter dem då. Det kanske inte ens är ni från museet som har möjlighet att gå in, utan det ska vara tydligt för dem. Och jag brukar rekommendera att man tar kontakt med sin räddningstjänst om det här då. För de kan vara både var man förvarar informationen om det. Den får inte komma till fel person heller. Så att det inte blir en beställningslista för en tjuv. Men också vad som är möjligt. Det är inte alla saker som är möjligt. En stor dopfunt i sten kanske de inte ens har möjlighet att ta ut. Och då finns det ingen anledning att den ska finnas med. Den kanske ska skyddas på ett annat sätt. Mm. Men en fråga till. Om alla föremål har samma värde nästan på museet eller magasinet. Hur kan man välja ett speciellt föremål? Ja. Det är upp till museet, tänker jag. Jag tycker jag känner igen det med att alla föremål har lika värde. Sen behandlar vi de andra lunda i alla fall. Och jag tänker att har man möjlighet att ta hand om några saker, då kanske ni ska få välja det och inte räddningstjänsten. Så tänker jag. Mm. Vi har tid med en till fråga. Nej. Jag ser ingen som viftar, hur mycket jag än tittar. Då får jag tacka dig jättemycket, Erika. Tack. Var det en fråga till här? Det var tydligen en fråga till dig, Erika. Det var egentligen ingen fråga, utan det var bara ett tips för er som kanske inte vet det. Det finns säkert många som vet det, men att i alla fall, jag kommer från Skellefteå och heter Kristina, och vår räddningstjänst, de har ganska mycket fritid. De spelar landhockey och jag vet inte vad de gör. Men i alla fall så har de det. Och den fritiden utnyttjar de gärna till att komma. Så det är i regel, tror jag, inga problem. Att då kommer de och så tittar de i lokalerna. Och så gör man det här tillsammans. Ja, men var inte rädda och ring till dem och fråga. Precis, och de har faktiskt, det är faktiskt så att det finns tre saker de gör. Dels är att hålla sig i trim och hålla utrustningen i trim. Men sen också att ha objektsinformation. Alltså att för dem är det ju jättebra att veta hur det ser ut i museet om de behöver göra någonting där. Och då går ju de faktiskt ut och tittar. Så att det där är ju en win-win-situation både för er och för dem. Tack. Kul att du tog upp det. Ja, tusen tack.